Hej och välkomna tillbaka till min kanal och ny vlogg. Jag ska ha ett möte nu på morgonen / förmiddagen. Så jag går egentligen bara och väntar på det. Jag känner mig ganska trött och slut för att alltså jag har blivit väckt så många gånger i natt. Jag vet inte vad Sigge har velat. Men alltså, han har gått runt och skrikit. Och jag har liksom så här, jag har gått upp, jag har mys med honom. Jag har försökt kolla vad det är, om det är någonting som är fel, om de inte har vatten, om de inte har mat. Men det har liksom inte varit någonting sånt. Så han bara gått runt och skrikit. Jag bar med honom, la honom i sängen, tänkte att vi kunde mysa, men det ville han inte. Så jag vet inte vad som har varit fel. Det har bara varit väldigt, väldigt jobbigt. Jag vaknade även när Sebbe gick upp. Han gick upp extra tidigt idag. För att han ska inte jobba i Helsingborg idag, utan han skulle jobba i Älmhult. Så han skulle ta bussen dit. Så han gick upp vid 5 typ. Och då vaknade jag såklart också. Jag kommer ha en typ hel ensam helg, för Sebbe åkte idag. Jobba borta, sen skulle han sova borta och sen så ska han på konsert imorgon och kommer inte hem förrän typ söndag kväll. Så jag tänkte säga att det blir hel tjejhelg här, men det blir det ju inte för Sigge och Ulle är här. Alltså denna är typ helt slut. Jag försöker bara så här få ut absolut sista. Jag har shoppat en del och jag tänkte att jag ska visa er den här videon vad jag har köpt. Jag har allt här. Där är en sak jag väntar på från Kicks. Förhoppningsvis kommer den idag senare, så då kan jag visa den sen. Men jag har handlat på Meds, Apohem och Kicks. Alltså jag älskar ju Apohem och Meds, alltså de är typ samma. Nu har jag inte kollat upp detta, men det skulle inte förvåna mig om det liksom är samma företag som har hand om båda sidorna, för att de är väldigt lika. Sidorna ser väldigt lika ut, de har ungefär samma utbud, ungefär samma priser. Jag gillar Meds och Apohem eftersom de oftast har bättre priser än många andra webbshoppar. Och det är väldigt ofta de har väldigt bra erbjudande. Typ det är ganska ofta de har så här 25% på CeraVe, 25% på La Roche-Posay. Alltså så här mycket rabatter och sånt. Och det föredrar jag. Jag älskar att spara pengar. Så jag har köpt grejer som jag har behövt fylla på som har varit slut. Och sen så har jag även köpt några nya grejer som jag ville testa. Så om vi börjar med det jag köpte på Kicks, så har jag köpt X-Lash Pro och X-Brow. Jag har testat X-Lash innan och det funkar verkligen. Fransarna blir längre. Och denna gången så köpte jag den här som är större. Jag tror den har 3 ml i sig. Den här har 6. Jag tänkte det var bättre att ha en större, så tar den inte slut lika snabbt. Det här har jag dock inte testat. X-Brow. Det ska vara ungefär samma sak. Bara att det är för ögonbrynen. Och jag känner att jag behöver det. Mina ögonbryn är inte så roliga. Men jag ska testa och se om jag tycker om X-Brow också. Jag får återkomma om någon månad. När jag i så fall har sett resultat. Just det, jag hade faktiskt en annan sak som jag köpte på Kicks också. Jag köpte mascara. Den här trodde jag inte att jag skulle få hem. För att, alltså när jag beställer på Kicks brukar jag få hem det ganska fort. Och den här tog typ 2 veckor att få hem. Och den låg på samma ställe hur länge som helst. Och oftast när det gör det så brukar det vara så att de har slarvat bort paketet på Postnord. Och man får inte grejerna. Men jag vill ju inte så här kontakta kundtjänst så här när det inte hade gått alltså rimlig tid. Så jag väntade och jag fick faktiskt den till slut. Så jag är jätteglad för att jag köpte den här när Kicks hade, jag tror det var det 50% på lumerna. Jag minns inte. Det var någon rabatt på lumerna i alla fall. Sen hade jag en sån här
rabattgrej för att jag hade fyllt år. Så jag betalade typ 40 kronor för den här mascaran. Det är Lumines Blueberry Sensitive Mascara. Okej, kyrkan. Jag orkar inte vänta på klockorna. De kommer ringa hur länge som helst. Men detta ska vara en tubmascara. Och det är de enda mascarorna jag vill använda. För att alla andra mascaror kladdar så jävla mycket. Så jag ska testa och se om den här är okej. Än så länge har jag bara hittat en mascara som är perfekt. Och det är Sensize 38 graders mascara. Men den är ju så sjukt dyr. Så jag vill hitta en budgetvariant. Men jag har inte gjort det än. Sen här är jag lite så osäker på vad jag har köpt det. Om jag köpte på Apohem eller Mids. Men jag kommer länka alla produkter nere i beskrivningen. Och då kommer jag länka det som är billigast just då. När jag skriver länkarna. För så brukar jag göra. Jag brukar kolla både Mids och Apohem. Och där det är billigast, där köper jag det. Så jag tänker att jag hjälper er med att hitta det här nere. Men jag har köpt en... Vad liten den är. Är inte den andra jag har större? Eller? Jag har i alla fall köpt en kräm från CeraVe. Deras moisturizing lotion. För torr till väldigt torr hy. Den här använder jag både till kroppen och ansiktet. Men alltså det känns som, nej, är inte den andra jag har mycket större. Men ja. Jag tycker om den här till kroppen, den torkar in väldigt snabbt så man slipper så här gå runt och vara kladdig. Ibland hade jag typ velat ha någonting fetare för mina ben för att de är väldigt torra just nu. Men det funkar. Alltså så här, overall, jag älskar den till kroppen just för att man slipper springa runt och vara kladdig och det aldrig torkar in och man kan inte ta på sig kläderna. Alltså ni vet så här, jag tycker inte om den känslan på kroppen. Jag tycker också den funkar bra i ansiktet. Jag hade kanske föredragit om den var lite mer så här... Alltså att den var lite mer kladdig när det kommer till ansiktet. För i ansiktet så tycker jag om lite mer kladdigare krämer som typ ligger kvar lite som man hinner. För då känner jag inte mig lika torr. Dock så återfuktar den här väldigt, väldigt bra. Alltså jag blir inte torr med den här. Men det är bara att jag tycker om den känslan. Men det är jättebra kräm till både ansikte och kropp. Och jag tycker om att kunna använda den både till ansiktet och kroppen. Så att jag liksom slipper ha flera olika krämer. Detta är också en sån här liten påfyllnad. Eucerin Aquaphor Soothing Skin Balm. Alltså den jag har just nu, den håller på att ta slut. Men den har jag haft i 5 år typ. Jag använder den här främst på läpparna. Och liksom, man använder inte så mycket. Så att om man köper en sån här så håller den as länge. Sen så brukar jag även använda den på lite så här ställen där jag är extra torr. Typ jag brukar ta det lite under ögonen för att låsa in fukten under natten. Funkar jättebra. Men det här är liksom en sån här grej som alltså bara är bra att ha. Man kan använda det till mycket olika saker. Det är lite som alltså vaselin. Det är typ egentligen nästan samma sak. Har jag någonting på läpparna så är det den här. Jag har den här på läpparna just nu. Och jag älskar att den liksom, den ger ett väldigt fint glans. Som ni ser, alltså det ser ut som jag har läppglans. Men det är bara den här. Älskar jättemycket. Älskar. Sen en annan favorit som jag också har köpt och fyllt på med nu. Det är La Roche-Posay Cicaplast Baume B5. Alltså den här är räddaren i nöden. Om man har torr hy som lätt blir liksom så här irriterad. Till exempel under vintermånaderna när det är väldigt kallt och det typ regnar. Och alltså min hud gillar inte det överhuvudtaget. Om man har en skadad hudbarriär så är den här jättebra på att bygga upp barriären igen. Jag älskar den här. Just nu använder jag den här. Först använder jag ansiktskräm. Sen använder jag retinolserum. Sen ovanpå det så lägger jag den här. Och sen så låser jag in med ansiktskräm. Det funkar skitbra för mig på kvällen. Jag älskar hur den känns när jag vaknar upp på morgonen. Och ja, alltså det här är verkligen en mirakelprodukt. Jag älskar den här. Har inte haft den på länge nu för att den tog slut. Och sen så har jag inte prioriterat att köpa en ny för att jag hade annat att använda upp. Men nu var det dags att införskaffa den här igen. Detta är också en sån här påfyllning.
Lumines CC Cream, fast i färg medium, för att jag har ju börjat använda brun utan sol nu när vi börjar närma oss sommaren. Men då behöver jag en liten mörkare nyans av min CC Cream, så jag köpte den i färgen medium. När jag precis har tagit på mig brun utan solen kan jag använda denna ensam, men sen ju mer brun utan solen går av så kan jag blanda den här med den som jag har i light. Och det är väl ingen hemlighet att jag älskar Lumines CC Cream. Alltså jag tycker den är så bra. Jag har den på mig just nu. Jag älskar alltså täckningen. Det är så bra täckning. Alltså riktigt hög täckning. Utan att det känns tungt. Alltså jag, självklart känns det som att man har smink på huden. Om man har smink på huden. Det är svårt att inte göra det. Men det känns inte som liksom när jag har en foundation på mig. Det känns inte torr. Min hud känns inte stram. Alltså den är väldigt, väldigt bekväm att ha på sig. Och jag älskar hur den ser ut. Det ser liksom ut som hud. Och det är det jag vill ha när det kommer till en basprodukt. Jag, ja. Alltså jag älskar Lumines CC Cream. Detta är också påfyllning. Dove's Derma Spa Summer Revive Medium to Dark. Det här ska vara en sån här gradual som man bygger upp. Men alltså jag tycker att det blir tillräckligt mycket färg efter en användning. Som jag använder den här, så använder jag den här en gång i veckan, smörjer in hela kroppen, låter den sitta en vecka, skubbar av den, gör om det igen. Jag tycker inte att jag behöver använda den flera gånger för att uppnå någon färg. Alltså jag vill bara ha så här lite solkysst look, för liksom nu solar jag inte mer och skulle inte få för mig att göra det. Men jag har ju gjort det mycket för, tyvärr, stackars min stackars hud. Men när jag solar så blir, alltså, den brännan jag får när jag solar, den går inte att uppnå med en brun utan sol. Det är helt omöjligt. Alltså jag blir så mörk. Och det går liksom inte att uppnå med någon brun utan sol. Och det går heller inte att få den djupet på brännan med en brun utan sol. Ja, så liksom jag försöker inte uppnå det med en brun utan sol. Utan jag vill bara så här lite färg. Så jag ser lite solkysst ut. Så det ser ut som att jag, ja men jag har varit ute och gått i solen typ. Alltså ni vet, det är den brännan jag vill uppnå med en brun utan sol. Och det tycker jag att jag får av den här. Och den är väldigt lätt att använda. Det är liksom som att smörja in sig med en vanlig body lotion. Sen så har jag 4 nya produkter. Vi har La Roche-Posay's någonting SPF. Alltså jag har hört så himla mycket bra om den här SPF:en. Det här verkar vara typ allas favorit SPF. Väldigt många som har aknebenägen hud säger också att den här är guld. Jag vill testa och se om jag också tycker om den. Och jag har snart ingen SPF kvar, så jag behövde verkligen en ny. Så då tänkte jag att det är dags för mig att testa den här. Allt det här är egentligen SPF. Jag köpte Aquos Sun Soft Lips. Det här är en SPF för läpparna. Dock bara SPF 25. Men ändå. Jag kände att jag ville ha någonting för läpparna. För att läpparna är väldigt lätt att glömma bort. Men även läpparna kan drabbas av hudcancer. Alltså det är liksom lite så här rekommenderat att försöka använda någonting som är gjort för läpparna. För att det kan vara lite svårt att använda vanlig SPF på läpparna. Och den här är ju lätt att ta med sig i en väska och sånt här om jag ska ut någonstans. Och jag vill kunna återapplicera under dagen, för det vill man ju göra med SPF. Jag tänkte att det här kunde vara bra, och jag har testat den här och jag tyckte den kändes skönt på läpparna. Inte så här jättejobbigt läppglans, utan ett bekvämt läppglans, fin färg, glossy pink. Den gör vad jag ville att den skulle göra. Sen så köpte jag Aqua Sunstick. Det är en sån här solstick. Och jag tänkte att det här är bra när vi börjar närma oss sommaren. Och jag är ute och rör på mig och jag vill återapplicera SPF:en. Exempelvis om jag är på stranden, vilket jag tänkte att jag ska vara i sommar. Då kan jag tycka det är lite jobbigt när man har en kräm SPF och ni vet sand. Och så kommer det in i SPF:en och så blir det helt äckligt. Jag tänker att det händer inte med denna. Alltså jag trodde den här skulle vara större. Den här är jätteliten. Sen har vi ännu en SPF. Det här är Garnier's Over Makeup Super UV. Jag har inte testat den än. Men detta är en spray som man kan spraya över ansiktet.
över smink för att få mer skydd. Man måste ju återapplicera sin SPF under dagen, för att bara för att man har applicerat SPF på morgonen så håller liksom inte den SPFen hela dagen, utan man måste fortsätta återapplicera efter x antal timmar. Det kan vara svårt när man har smink, för det är väldigt svårt att börja smörja in en kräm över detta, då förstör man ju allting. Så jag tänkte att jag ska testa den här. Jag ville testa den här förra året men jag köpte aldrig den, men nu är det dags för mig att testa. Det enda jag har hört som är dåligt med den här är att den tar slut väldigt snabbt. Det var alla saker förutom en grej till som jag har köpt, men om jag får den idag, om den kommer senare under dagen, så kan jag visa er då. Alltså fan, jag hade ju köpt fel. Det är inte konstigt att jag tyckte den var liten. Det här är en liter i denna. Jag var övertygad om att denna var rätt. Men ja, ni kan se. Icke rätt. Jävla skit. Så kan det gå. Jag ska försöka få in allting i mitt skåp. Alltså jag har ju ganska mycket plats. Det är bara det att här är ganska oorganiserat. Här är den här som snart är slut. Där är lite kvar. De har ändrat förpackningen. Den här och de här behöver jag inte ha här i skåpet, för att de ska ju ändå inte använda. Alltså de här ska ju ha med mig on the go, så jag kan använda dem då. Som ni ser, jag hade behövt organisera här lite. Men jag orkar inte. Jag är ganska småirriterad och arg. Jag hade ju ett möte nu på morgonen. De har inte hört av sig. Så nu kommer jag behöva få ringa och sitta i kö och piss och skit. Och jag har liksom redan så här. Ja, men slösat bort typ 4 timmar nu idag för att jag har väntat på det här, och jag kan inte riktigt göra någonting annat under tiden för jag måste vara tillgänglig. Och så är jag irriterad också för att jag hade bokat in med ett företag ett samarbete nu på söndag. Jag kommer inte säga vad för företag det är, men ja, vi hade bokat in i alla fall. Redan från början har det varit ganska kort varsel liksom, men jag har ändå från min sida fått det att funka. Och jag är jävligt glad att jag var smart, för att jag skulle lägga in det här samarbetet i en vlogg som jag redan har spelat in. Och sen så, men när jag spelade in vloggen så tänkte jag, om det här går åt helvete så får jag ju göra alltså ett intro, så att jag har, ifall jag inte kan använda introt som jag egentligen tänkte använda, som skulle vara samarbetet. Och det var en jävla tur att jag gjorde det, för att det här har skit sig totalt. De har inte ens alltså skickat grejerna till mig, och det är väldigt svårt för mig att spela in någonting när jag inte har fått det. Ja, alltså jag blir bara så irriterad på andra människor som inte har respekt för andra människors tid. Jag tycker bara det är så jävla respektlöst att, ja men att inte värdesätta andra personers tid. Alltså jag ja, alltså jag orkar inte. Jag blir bara så arg och irriterad. We wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Alltså Sigge är jättejobbig. Alltså jag är inte van vid en katt som springer runt och skriker konstant. Och jag vet inte vad han vill. Vad vill du? Jag tror bara han vill vara nära. Ja. Before I sleep, hear the crickets.
hela lägenheten är städad. Alltså jag hatar verkligen att städa. Jag har så här ändå försökt att så här, åh, jag gillar städning. Åh, vad kul att städa. Försökte intala mig själv, men alltså jag gör verkligen inte det. Det är så tråkigt. Det är liksom, man städar asnoga. Jag uppstädar hela jävla lägenheten nu idag. Imorgon kommer det se lika jävligt ut igen. Det är liksom så här. Så en jävla ond cirkel. Man måste göra det hela tiden. Och det håller sig aldrig rent. Alltså jag har, nej, usch. Hatar städning. Verkligen. Det är hatmomentet på, alltså, hela veckan. Det är städningen. Jag ska bara snabbt kolla mina mail. Där har inte kommit någonting. Nej. Jag kan säga så här att det kommer inte bli något samarbete. Så pengakort är jag inte. För jag känner lite så här, alltså, om inte jag kan få grejerna i tid och typ inte få någon information om någonting, knappt få svar på mina mail, alltså hur ser det då ut om man är kund? Kommer man ens få sina varor? Det är lite så jag tänker. Och jag känner mig inte riktigt bekväm med att göra reklam till er för ett sånt företag. Och få er att vilja köpa någonting som kanske ger er en väldigt dålig upplevelse. Så jag tror inte det kommer bli något samarbete. Jag får se om jag får något svar. Och när jag väl får det så får jag skriva att jag liksom inte är intresserad. För ja, alltså, jag... jag gör inte vad som helst för pengar, jag gör inte det. Och alltså det känns inte bra i magen. Och då får det väl liksom. Alltså jag skulle ju egentligen ha åkt iväg innan idag och gjort en rolig sak. Men jag kommer inte hinna det för att klockan har redan hunnit bli 2. Och det är inte öppet mer. Jag vill så här försöka komma på någonting jag kan göra som ändå kan få mig på lite bättre humör. För att jag, ja, jag var väldigt arg och irriterad där ett tag. Så jävla tråkigt, jag är ensam också, Sebbe kommer inte hem. Alltså usch. Alltså jag är så här, jag har inte problem med att vara ensam. Alltså jag tycker om att vara ensam. Jag tycker inte om andra människor. Men jag tycker det är, alltså jag tycker ju det är tråkigt att inte träffa Sebbe. Och jag vill typ så här ventilera. Och det kan jag göra till honom. Jag har ingen annan jag kan ventilera till liksom. Ja, mer än er. Ni har fått höra ett och annat idag. Jag vet inte om jag ska ta bussen någonstans. Men jag vet inte riktigt var. Alltså jag har ju som ett litet mål för mig själv att försöka upptäcka staden jag bor i. Försöka upptäcka Helsingborg. För att, alltså, det är inte många ställen jag har varit på här som vi flyttar hit. Men det har ju liksom inte gått att göra för liksom pandemi, man skulle inte ut bland folk, inte åka buss, ni fattar. Det var ju mycket liksom hålla sig hemma. Och sen har jag liksom jobbat och då har jag inte haft någon ork till att göra någonting liksom. Så alltså ja, jag har inte varit på många ställen här i Helsingborg. Så jag vill ju verkligen det nu. Och särskilt under sommaren. Bara så här, jag åker till olika ställen och... kolla helt enkelt. Göra någonting. Typ var, kanske inte varje dag. Det är lite överkurs kanske. Men så här någon gång i veckan. Åka iväg och titta på någonting kul. Men ja, så om ni har tips på några ställen i Helsingborg som jag kan åka till, så lämna gärna dem. För att ja, alltså jag är ju inte härifrån. Innan jag flyttade hit så hade jag varit i Helsingborg typ en gång. Så jag vet liksom, jag vet ingenting. Ja, så är det. Jag vet inte, om jag typ ska ta bussen till Sundstorget kanske och sen gå typ strandpromenaden. Kanske att jag kan göra det. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. Bussen stannade inte ens, de bara körde förbi mig. Tack så mycket.
Tack. We got everything here, at least to stay alive, and the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on. Do you feel like... Jag hann nästan läsa klart boken. Jag har bara några få sidor kvar. Men jag... Alltså jag blev kissnödig när jag satt och drack mitt kaffe. Så jag drack upp, packade upp mina grejer och åkte hem. Så att jag kunde kissa. Då har jag läst färdigt den här lilla boken. Alltså jag tyckte den här boken var bra. Dock var det delar i denna boken som jag så här knappt ens läste. För att jag typ känner att det är mest bullshit. Alltså jag tycker om approachen liksom. Att alla kan göra någonting. Det behöver inte vara jättemycket. Men man kan alltid göra någonting och det är bättre än inget. Det tycker jag om. Jag tycker om hur hon skriver om typ såhär zero waste och sånt här, att det typ är omöjligt att leva så här zero waste, men att man kan försöka i alla fall. Och det tycker jag är bra, och jag känner också att den boken typ så här har inspirerat till att tänka mer på, alltså har fått mig att tänka mer på vad jag köper. Vad jag inte borde köpa. Jag försöker ju verkligen så här minimera på mitt skräp. Jag försöker tänka på att inte köpa engångsartiklar. De engångsartiklarna som jag har kommer jag använda upp. Men efter det kommer jag inte köpa nya, utan jag kommer köpa saker som jag kan återanvända fram tills jag dör liksom. Så jag tyckte det var väldigt inspirerande på den fronten. Sen var det mycket så här också text om barn. Jag har inte barn, jag är inte intresserad av barn, jag vill inte ha ett barn. Så de sidorna hoppade jag över, för liksom jag bryr mig inte om tygblöjor. För att jag ska inte ha en tygblöja liksom. Men ja, alltså jag gillar boken. Om ni är lite så här, ni är intresserade av klimatet och hur man lever ett mer miljövänligt liv, så absolut läs den. Men vissa grejer tycker jag är lite så här. Det var mycket så här typ med skönhetsprodukter och sånt här, typ att smörj bara regnade med olja, det räcker, och att typ att det skulle vara gifter i alla deodoranter och sånt här, sånt är bara bullshit. Det finns hur mycket forskning som helst som visar att det här inte är sant, att det inte alls är giftigt, och allt som är en kemikalie är inte farligt. Jag är väldigt emot sånt, och det var lite mycket sånt i den här boken, men jag läste bara igenom det snabbt och bara konstaterade att det här var bullshit och det här bryr jag mig inte om. Men det andra som stod i boken tycker jag ändå har varit bra, intressant läsning, och som sagt har inspirerat mig till att tänka på mer vad jag själv gör. Och jag ska absolut tänka på att inte ta in så mycket skräp i mitt hem, så att jag inte genererar lika mycket skräp. Och försöka återanvända allt som går att återanvända. Ja, vad ska boken få? Typ 3 av 5 kanske? Ja. Thank you.
jag har ju varit väldigt från och till med min TikTok och Instagram Reels. För att jag, alltså när jag har gjort TikToks så har jag gjort så här att jag har redigerat dem i TikTok-appen. Och alltså, det går inte att hitta ett sämre redigeringssätt. Jag hatar det. Jag vill slänga ut min telefon genom balkongen. Jag vill slå sönder hela lägenheten när jag använder det. Vilket då har gjort att jag inte har velat göra det. För att jag har tyckt att det har varit så jävla tråkigt. Och så jävla jobbigt att använda TikToks redigering som är i appen. Och när jag har lagt upp Reels på Instagram så har jag ju bara delat mina TikToks och sen lagt upp på Instagram. Men jag har hittat en redigeringsapp. Det är denna här. Så kan man redigera i denna. Det är fortfarande lite frustrerande ibland. Men det är så himla mycket bättre än redigeringen i TikTok. Sen jag laddade ner den här appen så har jag börjat tycka att det är roligt att göra TikToks och Reels. Alltså jag har spelat in så himla mycket igår och idag. Men nu tycker jag verkligen att det är roligt. Instagram tycker inte om när man använder videos som har TikTok-loggan eftersom det liksom inte är deras egna plattform. Därför gör jag en video som jag då redigerar. Sen så lägger jag upp den på Instagram själv och använder musiken som finns på Instagram där. Och sen så lägger jag upp en på TikTok och använder musiken som finns på TikTok. Jättekul har jag tyckt att det har varit. Så om ni inte redan följer mig, följ mig på Instagram och på TikTok. Tova Brobeck på Instagram. Vad heter jag på TikTok? Tova Brobeck heter jag på TikTok också. Bra koll jag har. Ja, alltså jag ska försöka att uppdatera typ varje dag. Så om ni vill ha mer content från mig, om ni inte får nog av 3 videos i veckan här på YouTube, så kolla in Instagram och TikTok. Jag tror inte det kommer hända så jättemycket mer kul idag, så jag tänkte att jag bara ska säga hej då till er. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen, så ses vi nästa. Hej då.